Varenda japansk medhalvkamera smattrar för Bäcken, slår hörnan. Farligt nu, 23 minuter spelat, 0-0. Bäcken med hörnan från vänster, in i straffområdet. Och så går bollen, vilken boll! Magnus Hedman, vad gör du? Sol Campbell! 1-0 till England. Fyrbackslinjen, så blir det kaos där nere. Där Ingsmännen får kontrollen, Alexandersson innan han kan skjuta. Bra lägga, Alexandersson med vänster, skjuter! Mål! I mål! Niklas Alexandersson! 1-1 Sverige! Härligt i klass! 59 minuter! Vilken tavla av Nils! För halvlek 0-0, vi är svenska fans allihopa, skanderas från läktarplats, det stämmer nog inte riktigt. Men det är glädjande med alla som är här. Här kommer Jovo med ett inlägg för Nigeria, det är farligt, Hedman ut och missar boll och mål! 1-0 till Nigeria! Hedman missar utrusningen igen! Och det voltas och voltas och voltas, och då förstår ni att det är Julius Agahova som gör målet. Henke Larsson långt ut till vänster, kommer i vänster in i position, spelar mot Larsson. Larsson tar med sig bollen mot straffar och där är bra läge. Här gör dragaren fri, Henke Larsson kommer fri, kommer skjuta. Ja, vilket mål! Henrik Larsson, 1-1 Sverige, kvitterar i 35 minuter. Efter en härlig passning också från Fredrik Ljungberg. Ja, det är suveränt. Bedrövlig inspark av målvakten i Nigeria, och Albeck får bollen gratis, kan utmana Taribo West som har pannband. Går in i offensiv straffområde och spelar Ljungberg, blir dåligt spelat och Ljungberg får fram bollen till Henke Larsson, han är fri. Henke fel, och det är straff för Sverige! Bra. Det är straff för Sverige, Henrik Larsson är fel, och det är straff för Sverige! Mycket bra. Ja, det är bra gjort, det är synd om målvakten, men det var då synd. Det är en alla givet av, och det gäller utnyttjande. Ändå så håller vi på att strula bort den här situationen. Henke fick bollen i en tredje läge, kan jag säga. Först var det Marcus Albeck och sen var det Ljungberg, och bollen studsade då lite turligt till Henke Larsson som den här gången blev mer än manglad i gräset utav Udese. Straff för Sverige, och Henke ska stå den själv, och nästan hela svenska laget ut och dricker vatten. De är mycket trötta svenskarna nu, det är oerhört varmt i Kobe. Sverige ska få straffspark, och det är Henrik Larsson mot Ike Choronmo. Straffspark för Sverige, 17 minuten i andra halvlek, mina damer och herrar. Detta är en straffspark som är av kolossal betydelse för Sverige i detta fotbolls-VM. Henrik Larsson mot målvakten Choronmo. Det är klart för straff, den bolivianske domaren blåser där. Här kommer Henke Larsson fram i höger och kommer skjuta där. Mål! Ja! Choronmo mot rätt håll, men Henke straff är för bra. Det är andra målet av Henke i matchen, och Sverige leder med 2-0 mot 1. 58 minuten, 0-0 mellan Sverige och Argentina. Och ett svenskt mål skulle ju få en fantastisk betydelse. Anders Svensson eller Henrik Larsson. Larsson fram mot bollen, han hoppar över. Svensson skjuter istället, ett bra skott. Och mål! I mål! Anders Svensson gör ett drömmål på frispark! Och Sverige tar ledningen! Det är osannolika, ett mål mot noll! Och hela svenska laget ligger i detta hög! Med Svensson och Anders avbitar ordinarie spelare allihopa! Och Anders Svensson frälser Sverige i den 59 minuten! Det här är en underbar frispark. Den är hårda, får till med skruven också, stålade hårt. Och den dyker emot bort och kryssar. Målvakten är där, Cavallero, men kan inte hålla den. Och då, vi har 1-0, och det var skönt att se Anders. Härlig frispark. Ortega utanför straffområdet, svenskarna försöker gå på honom, sjunker djupt in i straffområdet, faller, kastar straff, sig. Tyvärr. Tyvärr. Argentina får en straffspark. Det är Ortega som blir fälld, och Mattias Jonsson är onödigt. Ni var två svenskar där. De är snabba i fötterna här, och han fäller honom. Jag tycker faktiskt att det är okej. Han är på foten här. Han viker i sig lätt kanske, Ariel Ortega, men det är som sagt, då, han är på. Ja, det är en klumpig tackling av Mattias Jonsson är det ju. Ja. Zlatan Ibrahimovic byts in och Henke Larsson byts ut. Ja. I 88 minuten. Blir det en rysare. Straffspark för Argentina. Ariel Ortega ska slå den mot Magnus Hedman. Zlatan Ibrahimovic kommer in för Sverige också. Sverige leder med 1-0 och Argentina har straffspark inom 88 minuter. Får vi se. Ortega kommer springa fram och slår till där med höger. Hedman räddar! Och så är det mål på returen! Men Crespo var in i straffområdet innan han slog straffen. Det ska underkännas. Men Crespo får målet godkänt. Han var långt in i straffområdet innan Ortega slog. Och det är fullständigt fel att döma mål. Fullständigt fel. Hedman gör en jätteräddning till vänster här, och det är han framme. Men som sagt, han är 1,5-2 meter in i straffområdet innan han har slagit till bollen. Ortega. 1-1, Hernán Crespo. Svärda, 35 sekunder kvar. Bojsa in, nu tittar du på klockan noga. Jag vill inte vara med om någonting annat.
Här kommer Zanetti, missar passningen, svenskarna tar den, Zlatan rullar den kort bakåt och så kommer en lyftning för svenskarna på djupet. Mattias Jonsson springer med målet, den tar den. Han jagar Bona, han använder målet bak. Utanför straffområdet, han försöker täcka ut en till inspark och lyckas med det också, inspark för Argentina. Och jag har då på klockan bara 15 sekunder kvar nu. Inspark för Argentina, Pablo Caballero sparkar in bollen på den offensiva planhalvan. Nick undan, nej, Jakobsson tappar närkampen. Argentina får fram bollen längs vänster, sen Kili Gonzalez, där kommer Mjölberg, han kastar sig fram, men Gonzalez vinner kampen. Alexandersson kastar sig in, Argentina får inkast. Jag har full tid, blåsa av matchen, det är slut, varför blåser du inte av? Boisain vägrar blåsa av, vi spelar på extra tilläggstid. Bollen går till inspark för Sverige detta nu, och matchen är slut! Och Sverige vinner dödens grupp! Sverige spelar 1-1 mot Argentina. Och Sverige är klart för åttondelsfinal i fotbolls-VM. Och Argentina är ut. Tre svenskar i målområdet, klart för hörna kommer där. Svensson lite bättre hörna den här gången. Mitt i nickar på det mål! Henke Larsson. 1-0 till Sverige. Anders Svenssons hörna nickas i mål av Henrik Larsson. Hans fjärde VM-mål i historien. Det tredje i den här turneringen. I 11:e minuten är Sverige i ledningen med ett mål mot noll. Kamaran utanför straffområdet med höger. Går skjuta, skjuta där i mål! Ställt Omar Daff, Lindroth bröstar ner i höger ytterposition. Sen för Mellberg kan komma med ett inlägg mot många svenska i straffområdet. Kommer en lyftning mot Henke Larsson tidigt i straffområdet. Han skarvar bollen vidare i mitten, där är Zlatan, Zlatan håller till bollen. Anders Svensson, jätteläge avgörande. Han gör en dubbelfint och skjuter i stolpen! Vilken dragning, mås ut skott i stolpens utsida till inkast för Senegal av Anders Svensson. Ja, det är helt otroligt. Han gör en suverän grej, Anders Svensson. Rullar bollen på den egna planen för Faye, går över mittlinjen nu. Rullar bollen fram i banan på Thiaw. Thiaw tar emot den då 30 meter från mål. Går ut något till höger med bollen, jagas ut av Andreas Jakobsson. Klackar loss den med Kamara, Kamara kommer in i närheten av straffområdet. Han har läge mitt i banan och skjuter bollen i mål. Nej, och i mål! Senegal slår ut Sverige! Kamara gör två mål! Och Senegal är klart för kvartsfinal! Och den svenska VM-sagan är över!